Mina älskare, Herrens frid med er allihop. Jesus Kristus, ofattbara frid som övergår all förstånd till var och en av er. Guds ord ska predikas idag i Sergels torgplattan i Jesu namn. Amen, amen, halleluja. Hallå, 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 hallå. Det låter lite högt, va? Åh, tack Jesus. Så ja, mina älskade. Herrens frid till var och en av er, den friden som övergår all förstånd. Vet ni vad problemet är, mina älskade? Problemet är vi människor, vi söker frid i världen. Vi söker frid från människor som förändras och som sviker. Vi söker frid genom massa känslor här och där. Vi söker frid på en eller andra sätt som inte kan ge en riktig frid. Denna friden som Kristus Jesus kan ge, den är ofattbar. Den är gränslös. Den övergår all förstånd. Denna friden kan bevara hjärtat av människan och tankarna i orädsla. Denna friden, mina älskade, den är mäktig frid. Den kan bevara dig genom svårigheterna. För att vi skulle få den här mäktiga friden, mina älskade. Jesus fridens första, en allsmäktig Gud. Det står om honom, en evig fader. Hans rike varar i evighetens evighet. Han kom för att kunna ge oss denna friden. Friden i köttet är ingen frid. Det är andens frid, Guds heliga ande. Den anden som kommer från Gud, den kan ge frid. Denna frid som vi kan få, religionen kan inte ge denna frid. Ingen världslig grej, inga pengar, ingen status kan ge dig denna frid. Jesus sa så här, all ära till honom. Min frid jag lämnar till er. Min frid jag ger er, inte som världen ger er, jag kan ge er. Han är fridens första. För att vi skulle kunna få frid med Gud, mina älskade. Och bli försonade på grund av våra synder och uppror som vi har gjort emot Gud. Då kom Gud själv i mänsklig gestalt för mer än 2000 år sedan. Ja, det jag berättar om till förvaren av idag, det är budskapet som finns i Bibeln. Budskapet som finns i Bibeln som profeterna har profeterat om genom alla tiderna. Profeter betyder de har en profetia från Gud, till tal från Gud. Alla profeterna har profeterat om Kristus Jesus, vår levande Herre och Herre och Gud. Och hela lagen vittnar om honom i Bibeln. Att var och en som tror på hans namn ska bli frälst, räddad. Det betyder bli försonad med Gud. Bli befriad, helgad, få förlåtelse för sina synder. För att vi skulle kunna få en sann inre frid. Du måste vända om från sina synder, mina älskade. Du behöver man undra sina synder och inte springa efter världsliga saker. Allt det som är i världen, det kommer att förgås. Vet du vad, min vän? Jesus Kristus sa så här. Himmelen och jorden ska förgå, men mina ord ska inte förgå. Och Kristus Jesus sa så här i kapitel 14, vers 6 i Johannes. Jag är sanningen. Bibeln säger om lärjungarna när de såg Kristus Jesus, de blev glada. Han gav dem frid. Det finns inte frid i staten. Det finns inte frid i vissa länder. Det finns inte frid hos individer. Det finns inte frid hos en och andra. Det finns bara frid hos Herren Jesus Kristus. Han är den allsmäktige. Jesus är alfa och omega. Han är konungarnas konung och herrarnas herre. För att vi skulle kunna få den mäktiga friden med Gud och bli försonad med honom, för förlåtelse för våra synder, upprättelse och befrielse, så tog Jesus Kristus, den allsmäktiga skaparen och Gud och Herren, som kom i mänsklig gestalt, tog han vår straff för att vi skulle få frid. Därför Bibeln säger, nu har vi fått förlåtelse. Då har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Du som söker något världsligt, det finns inte frid i den. Du som söker en och andra platser, det är inte platsen du finner frid i. Frid finns i Kristus Jesus. Ditt hjärta får frid, din själ får en mäktig frid. Dina tankar får frid.
De som lever i hat och bitterhet och ilska, de har inte frid. Du som springer efter dig själv och det världsliga och egoistiskhet och själviskhet och en och andra. Åh, det här är min rätt och det här är en och andra. Tänk efter att en dag du kommer att dö, min vän. En dag du kommer att lämna din kropp och den kommer gå under jorden. Frågan är, vad ska din anda och själ ta vägen? Därför, vi berättar till er idag om ett hopp som aldrig förgås. Om en mäktig frid som man kan få från vår levande Herre och Herde och Gud. När man vänder om och öppnar sitt hjärta för honom. För det finns ett namn som är över alla andra namn. Och i namnet Jesus Kristus finns det frid, kärlek, nåd, försoning och befrielse. Du som följer dina familjer och ena och andra. Vi har ju tillstånd att vi kommer snart börja här. Jag har tillstånd här. Så som jag berättar för er, mina älskare, att det finns en mäktig frid från Herren Jesus Kristus som kan lösa och befria och bryta ner kedjor och böjor från era liv. Jag som står och berättar för er här idag, mina älskare, jag blev själv befriad för 13 år sedan från sexuell omoral, självmordstankar, depression, hat, bitterhet, droger, drinkeri, lögn och hämnd och ångest och försäljning av droger. Kristus Jesus, halleluja, han har gjort mig fri. När jag ropade till Gud som har skapat himmel och jord, jag var nere på mina knä och jag sa till Gud att han skulle förlåta mina synder och rädda mig. Jag hade riktigt ångest. Jag ville bli på riktigt fri och jag ropade till Gud för jag ville ha frid i mitt liv. Jag ville ha lugnet i mitt sinne. Jag orkar inte längre leva i slaveriet av synd och skam. Utan att jag inte vet vad meningen är med livet. Vem Gud är, varför jag är skapad och vad ska det hända efter döden. Men det fick jag svar när Kristus Jesus kom till mig när jag ropade till Gud. Och bad om förlåtelse. När Jesus kom så sa han till mig, jag älskar dig min son. Jag tog dina synder på korset. Var inte rädd. Jag är sanningen. Läs Bibeln. Följ mig. På plats jag blev förvandlad och befriad. Kristus Jesus har gjort mig fri från droger, självmordstankar, hat, bitterhet, ångest. Jag blev totalt fri. Jag var kriminell. Från att ha ilska mot mig själv och mot människor. Jag började älska varenda människa på vår jord. Mycket mer än så. Den friden som drabbade mitt hjärta genom Jesus Kristus gav mig en mäktig kärlek, en ovillkorlig kärlek. Jag började älska mina fiender så som Jesus säger. Älska era fiender. Be för dem som förföljer er. Gör gott mot dem som gör er illa och välsigna dem som förbannar er. För dessa är Guds söner och döttrar. Guds barn älskar alla människor, de som hatar dem ifrån djävulen. Och de känner inte Gud, för Gud är kärlek. Herren Jesus Kristus, han har all makt. Hör Sverige! Jesus Kristus är enda hoppet för det här landet, för den här nationen, för var och en. För det är bara Jesus som kan hela sår. Det är bara Jesus som kan förlåta synder. Det är bara Jesus som kan befria. Det är bara Jesus som kan förlossa dig från din slaveri av onda andar och syndens makt. Ingen religion kan rädda. Lyssna på mig. Ingen religion kan rädda dig. Religionen kommer inte från Gud. Du kan bli försonad och få relation med Gud. Och inte religion. Religionen sätter lagar och regler på dig och den tynger dig och den binder dig. Men Jesus gör dig fri. Kristus Jesus sa all ära till honom. Den som jag gör fri är riktigt fri. Min vän, jag vet inte vem du är, du som står här idag och lyssnar. Om du är född bland familjer som är kristna eller muslimer eller hinduismen eller buddhismen, ateister, Jehovas vittnen, mormoner, satanister, oavsett vad du än kommer ifrån och vilken bakgrund du har, oavsett vilken tradition eller religiositet. Idag vill jag bara säga till dig, Jesus är enda hoppet för dig. Jesus är det enda du kan hoppas på och lita på. Bibeln säger alla som tror på honom inte ska hamna i skam. För hans namn är över alla andra namn. Och det mäktiga anden som är från Gud, Guds ande, kärlekens ande, kraftens ande, barmhärtighetens ande, vishetens ande. Den anden som är från Gud, när du tar emot den,
Den ger dig seger mot djävulen, seger mot synden, seger mot rädsla och mot all hat. För Gud är kärlek. Bibeln säger att detta är seger som besegrar världen. Vår tro. Vilken tro? Tron på Jesus Kristus. Vem är Jesus Kristus? Jesus Kristus är inte en vanlig profet som vissa påstår. Jesus Kristus är inte en vanlig sändebud, för det är en falsk budskap. Bibeln säger att Jesus är Gud och Herren. Han är Yahweh, Alfa och Omega, den första och den sista, konungernas konung och Herrenes Herre. Han som var och är och han som kommer. Jesus har all makt. All makt ligger hos Jesus. Jesus kan ta bort din stenhjärta och ge dig hjärta av kött och blod, min vän. Sluta leva i hat. Sluta springa efter världsliga saker. Låt Gud befria dig, för det är inte värt. För en dag ska du stå framför Guds domstol. Och Gud är inte bara kärleksfull Gud och varm. Han är en rättvis Gud. Du har ingen ursäkt, min vän. Bibeln säger vem än du är utan ursäkt. Utan Bibeln säger också att idag är frälsningens dag. Om ni hör Herrens röst, förhör den till era hjärta och kalla Herrens namn. Det namnet som är över alla andra namn är Jesus Kristus. Jesus är Gud och Herren. Och alla som säger att Jesus är inte Gud, de är inte sända av Gud. Jesus är Yahweh. Alla vittnade om honom. Jesus är Gud av Abraham och Isak och Jakob. Han är den sanna konungen och han regerar i evighetens evighet. Och en dag, varenda en av er, varenda knä i himmelen och på jorden och under jorden ska falla inför Kristus. Och varenda tunga ska bekänna att Jesus är Herren, halleluja. Jesus är Herren över himmel och jord. Det finns inte andra gudar. Det finns en sannlevande Gud som kan befria, hela och prätta och förlossa. Hans namn är Jesus Kristus. I namnet Jesus Kristus du kan bli fri. Du kan få läkedom för dina sår. Du kan bli fri från din hat och bitterhet och ångest. Du kan bli fri från din självömka. Du kan bli fri från synden och besatthet av onda andar. I namnet Jesus Kristus darrar helvetet och alla onda andar. För hans namn skakar helvetet. Hans namn kan bryta ner varenda kedja och böja. I hans namn du kan bli fri. Du kan be och kalla Herrens namn. Så blir du en ny skapelse. Vi är födda av kött och blod. Vi är födda av en ond natur, en syndig natur. Men när vi tar emot Jesus, när vi ber om förlåtelse för våra synder och vänder om, vi blir en ny skapelse. Vi blir en ny skapelse. För den som är i Kristus Jesus är en ny skapelse, står i Bibeln. Det gamla är förbi. Och du kan bli en ny skapelse. Du kan bli riktigt fri genom att du blir döpt i Fadern och Sonen och Helige Andes namn. Genom att du låter dig förvallas genom Guds ord och ande. För Bibeln säger, nu är ni helgade genom Guds ande. Och Jesu dyrbara blod, så det finns en helgelse och det finns en befrielse genom Jesus blod. Nu ska vi se här. Såja. Låter det här lite bättre? Fantastiskt. Så vi går tillbaka till det här, mina älskare. Till den sanna friheten. När Jesus säger i kapitel 14, vers 6, mina älskare. Jag är sanningen, vägen och livet. Det betyder andra som kallar sig sanningen. De är inte sanningen. De är sända av djävulen. Och de är inte äkta. De leder människor till helvete. När Jesus säger jag är sanningen. Det betyder han är den fullkomliga sanningen. För det finns inte olika sanningar. Det finns den enda fullkomliga sanningen. Och sanningen är Gud. När Jesus säger jag är sanningen. Han är Gud som är den sanningen. Som kan befria. När han säger jag är vägen. Det betyder han är den enda vägen som leder oss till eviga livet och himmelriket. Alla andra vägen kommer leda till helvete. När han säger jag är livet. Han är livets herre. Livets herre som ger liv och liv överflöd. Du kan få liv, min vän. Du säger jag har liv. Nej, det har du inte. Du har liv i köttet. Separationen på grund av dina synder har gjort dig död i anden. Men du kan få liv när du tar emot den heliga ande som är från Gud.
Det är livet, det finns liv i Kristus Jesus. Religionen ger dig inte liv, traditionen ger dig inte liv. Det finns ingen makt som kan ge dig liv, men Jesus kan ge dig liv, för han är livets Herre. Och han sa, jag har kommit för att de ska få liv och liv överflöd. Mina älskade, bli räddade, bli helgade, bli befriade. Ta emot Guds nåd och hans kärlek och förlåtelse genom att bekänna att Jesus är Herren. Och vända om från era synder, för domedagen är nära. Jesus kommer inte komma för att göra en och andra. Jesus kommer för att hämta sin församling. De kristna troende som är döpta, som är tvättade, som är helgade. Och resten av dem som har följt djävulen och deras begär och lust och synd. Och de har älskat lögnen och hatat sanningen. De kommer att vara evig eld. Vilket Gud vill inte att någon ska vara där. För Gud har inte skapat helvetet för oss. Han har skapat helvetet. För vem? För Lucifer och hans onda änglar. Men du har fri vilja. Var klok och var smart. Fatta ett beslut. Och bekänn att Jesus är Herren. Vänd om från dina synder och bli räddad, för tiden är nära. Och Jesus kommer att komma tillbaka, Herre. Halleluja! Då säger vi, Herre Jesus Kristus, amen, kom, amen. Jesus har all makt. Han kan rädda dig. Och vi ber för var och en av er som hör idag att ni ska bli räddad. Jesus är Herren, amen. Amen. Ja, det finns bara ett budskap som är viktigt att höra. Det är det att Jesus Kristus offrat sig för dig och mig. Han har utgivit sig själv. Hans blod rann för dig. Hans kropp bruten för dig. Och om du tar emot detta så blir du en ny skapelse. Bibeln talar om att bli född på nytt. Om du inte blir född på nytt av vatten och av ande, då kan du inte se Guds rike. Gud har en mäktig plan för ditt liv. En mäktig plan. Du väljer själv om du tar emot den eller inte. Som min bror predikade, du behöver bli född på nytt. Din ande är död i sina överträdelser. Du har ett kötsligt sinne, ett som inte kan se Guds rike. Men när du tar emot förlåtelsen från Gud, genom det Jesus gjorde på korset för dig. Alltså Gud kom en i mänsklig gestalt som offrade sig för hela världens synd. Det här gäller alla människor. När du tar emot detta kommer du bli född på nytt. Du kommer kunna förstå sanningen. För du tar emot sanningens ande. Jag har inte alltid varit frälst. För 2 år sedan vände jag om till Gud. Jag gick ner på mina bara knän och bad. Jag bad, jag sa, Jesus, jag tror att du är Herre. Snälla, uppenbara dig. Jag är beredd att gå halva vägen. 24 timmar senare. Och han bara uppenbarade att han har dött på korset. Han visade sig. Och jag fick en mening. Gud är kärlek. Amen. Det är vem Gud är. Han har offrat sig för dig och för mig. Och du kan få meningen med ditt liv. Du behöver inte gå förlorad. Evigheten är en sån lång tid. Var klok, min vän. Jesus, som står om i böckernas bok. Världens överlägset mest lästa bok. Slutet står ju redan där. Slutet är redan berättat för människan. Den här världen kommer gå under. Den är redan under dom. Du behöver inte gå under den domen. Det är den Jesus har betalt för att du ska slippa. Han har ju sett till att du kan få liv. Han har ju sett till så att du ska kunna få kärlek, glädje, fri. I evighet. Men du väljer själv. Du väljer själv om du fortsätter i hat,
i bitterhet, om du vägrar släppa hatet mot din näste. För Gud talar om kärleken som kan älska din näste som dig själv, som kan älska din fiende och be för den. Det är den världen behöver. Kärleken, den behöver ingenting annat. Och det här riket kommer bestå för all tid. I evigheternas evighet kommer kärleken bestå. Men hatet kommer sluta. Bitterheten, alla lögner kommer försvinna. I slutändan kommer ett namn ringa klart över alla andra namn. Jesus Kristus, som har dött för dig och för mig. Ta emot honom innan det blir för sent. För vet ni, han älskar dig. Det är du som väljer med din fria vilja. Gör ett klokt val, för han älskar dig. Och han är en bön bort. En bön bort. Ett ödmjukt hjärta bort. Och du blir frälst. Men du väljer själv. Jesus älskar dig. Amen. Vad gör du för dem? Vad gör du? Alla, vad gör du? Gå din väg, mannen. Gå din väg, är du dumme? Gå din väg, gå inte på oss. Vi har rätt till det här. Ska vi sluta? Sätt på låsångarna. Han är lite. Sätter du på det här? What a beautiful name. Sätt bara, ja. Jag kan det göra. Helt sjukt. Hej. Hur länge har ni tills, va? Vi har inte klockan 6. 18. Ja. Man måste ha tillstånd. Är den kopplad genom Bluetooth? Ja, den stod på. Den stod att den var nere. På. Vad är den? Den är den sista. There is freedom in the name of Jesus, hallelujah. There is forgiveness and love and joy in the name of Jesus. Jesus' name above all names. Just call him the name of Jesus.
Just call upon the name of Jesus and you'll be free. The Bible said when the Son sets you free, then you will be free. All the glory belongs to Jesus Christ. Hallelujah. Är klar? Så kan du ta ut femman. Halleluja. Matteus 5. Lyssna mina älskade. Lyssna på Guds ord. Guds sanna ord. Som står i Bibeln. Du finner bara Guds ord i heliga skriften i Bibeln. Från första Moseboken till uppenbarelseboken. Och idag vill jag tala med er vad Herren Jesus Kristus har sagt från kapitel 5 av Matteus. Jag börjar från vers 1. När Jesus såg folkmassorna, folkskarorna alltså, gick han upp på berget, satte sig ner och hans lärjungar kom fram till honom. Då började han tala och undervisa dem. Saliga är de som är fattiga i anden, för de tillhör himmelriket. Ordet saliga, det betyder vilken glädje. Det betyder, det här är glädje för dem. Det vad betyder ord saliga. Saliga är de som sörjer, för de ska bli tröstade. Saliga är de som är ödmjuka, de ska ärva jorden. Saliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet, för de ska bli mättade. Saliga är de barmhärtiga, för de ska få barmhärtighet. Saliga är de renhjärtade, för de ska se Gud. Saliga är det som skapar frid. Lyssna noga nu. Saliga är det som skapar frid och inte tvärtom. För de ska kallas Guds barn. Saliga är det som blir förföljda för rättfärdighetens skull. För de tillhör himmelriket. Vilken är rättfärdighet? Det är bara kristna som lever i Kristus rättfärdighet. För det finns bara en rättfärdighet som Bibeln uppenbarar.
att alla profeterna och lagen vittnar om att var och en som tror på Jesus Kristus som är Gud och Herre och tar emot honom får hans rättfärdighet. Därför tog han vår plats på korset och han tog vår dom och dog för oss, uppstod för att vi skulle få hans rättfärdighet. För det står i Bibeln, han som inte visste vad synd är, Gud gjorde honom till synd för att vi skulle genom honom bli rättfärdiga. Saliga är ni när människor hånar och förföljer er, ljuger och säger allmänligt ont om er för min skull. För vem skull? För Jesus Kristus, inte för någon eller något annat. Gläd er och jubla, för er lön är stor i himmelen. På samma sätt förföljde man profeterna före er. Ni är judens salt, men om saltet förlorar sin sälta, hur ska man då få det salt igen? Det duger inte till annat än att kasta ut den, och den trampas av människorna. Ni är världens ljus, en stad som ligger på ett berg kan inte döljas, och man tänder inte ett ljus och sätter det under skeppan, utan man sätter det på hållaren så att det lyser för alla i huset. På samma sätt ska ett ljus lysa för människorna så att de ser era vad? Era goda gärningar och prisar er far i himmelen. Det är skillnad när man är ett Guds barn och när man är en uppriktig kristen, då man lever i frid och kärlek och förlåtelse och nåd, och man söker inget annat. Tro inte att jag har kommit, säger Herren, för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva, utan för att uppfylla. Uppfylla vad? Profeterna i Gamla testamentet och lagen har profeterat om att Jesus ska fullborda allt på korset. Att han är Gud som ska komma i mänsklig gestalt. Och han har fullbordat allt. Därför Jesus sa, jag har kommit för att fullborda. Allting fullbordades på korset. Det finns ingen förlåtelse eller räddning eller försoning med Gud någon annanstans. Det finns ingen räddning eller frälsning förutom genom och i Kristus Jesus vår Herre. Jag säger er sanningen, säger Herren. Innan himmel och jord förgår ska inte en enda bokstav eller prick i lagen förgå. Inte förrän det har skett, att allting har skett. Därför ska den som upphäver av det minsta av detta bud och klär människor, så kallas han den minsta i himmelriket. Men den som håller det och lär ut, han ska kallas stor i himmelriket. För jag säger er, om inte er rättfärdighet går långt över de skriftlärda och fariserna, kommer ni aldrig komma in i himmelriket. Skriftlärda och fariserna, det var en grupp av hycklare som visade sig för människor att de var troende och de har någon slags religiositet att de är troende, men de inte är det. Utan de är utifrån, ser ut som att de är troende, men inifrån är de inte. För att det är i ditt hjärta när du blir pånytt född. Bibeln säger att där ditt hjärta är, där är den sanna skatten är. Och den som har Gud i sitt hjärta lever inte i ilska, inte i hat, inte i hämnd, inte i synd, inte i ondhet och själviskhet, utan man lever i gemenskap i Guds kärlek. Och därför när Gud lever i ditt hjärta, du lever i mäktig frid och nåd, för att du blir ett Guds barn. Och det blir du när du tar emot Jesus. Det är därför han berättade om den rättfärdigheten ska passera skriftlärda och fariserna. Den rättfärdigheten är en gåva från Gud. Man får det genom nåden, genom att tro på Herren Jesus Kristus. Och han säger vidare i vers 21. Ni har hört att jag har sagt till fäderna, du ska inte mörda. Och den som mördar är skyldig inför domstolen. Lyssna på vad Jesus säger i er. Jag säger er, den som blir vred på sin broder är skyldig inför domstolen. Och den som säger idiot till sin broder är skyldig inför rådet. Och den som säger dåre är skyldig och döms till brinnande i henne. Därför, om du bär din gåva till altaret. Vad tänker du på? Vad sa du? Jag ska prata med dig. Kan inte vara klar med min grej för att jag har tillstånd? Nej, tänk om bara. Vi ska bara gå ut meddelande här. Sen så kan du fortsätta. Så okay. Om du bara kan, men alltså, så vi har så. Kör. Ja.
بس من بعد اذنك بس 10 دقائق بس ناخذ فيديو بس اخلص بعد الكلام طبعا بس اخلص كلام بس اقرا هاي بس الله يسعدك De ska berätta ett meddelande, sen kan jag fortsätta. Bara. För de har en meddelande från polisen, sa de. Polisen sa att de ska, alltså, de ska ropa ut ett meddelande. Och jag vet inte när, alltså, det är väl nu de menar, tror jag. Vilken nåd, va? Alla ära till vår Gud. Halleluja. Det är mäktigt. Jag visste inte att det skulle bli så idag, vet du? Jag hade ingen aning. Den bara Guds anda sa till mig, gå till plattan idag och predika. Så jag visste inte ens att jag hade tillstånd. Sen när jag kikade, jag var, åh, just det. Tänkte jag, men sen när jag kom hit och började se det här, jag var, okej. Okay. Gud ville att de skulle höra budskapet. Om kärleken och friden och förlossning och befrielse och förlåtelse. Det är mäktigt. Alla ära till vår Gud. Halleluja. Denna kommer att fler än 8 deltagare, vilket sprider mot gällande covid-19-lag. Polisen uppmanar deltagare att självmått lämna platsen och begränsa antalet deltagare till 8. Polismyndigheten har beslutat att upplösa den allmänna sammankomsten och vi får avlägsna och avvisa folk enligt lagen. Det är viktigt att man håller sig till det här. Det är jätteviktigt att man håller sig till det där. Vi också när vi predikar, när det blir mer än så här, åtta, vi brukar säga liksom till många av dem att de ska tänka på det. Och peka det. Denna sammankomst består av fler än 8 deltagare som sprider mot jävla till covid-19-lagen. Polisen uppmanar deltagare själv Polismyndigheten har beslutat att upplösa den allmänna sammankomsten. Polisen får avvisa och avlägsna deltagare. Det är som de gör, va? Ja, 8 personer, de är... Okej. Men de är i helvete. Då ska de bli lida. Ja, absolut. Ja, det är det jag ville ha signal på. Det är därför han sa det. Jag vet, jag såg det. Absolut. Så då fortsätter jag med er, mina älskade, från kapitel 5 i Matteus, vers 23. Därför om du bär din gåva till altaret och där kommer du ihåg att din broder har något emot dig, så lämna din gåva framför altaret och gå först och försona dig med din broder. Kom sedan och bär fram din gåva. Varför är det så viktigt det där? För det är många som kallar sig idag att de känner Gud och har gemenskap med Gud, men de bär i deras hjärta på hat och bitterhet. Det finns så mycket hämnd och ilska i hjärtat. Och Gud kan inte höra på ett sådant människa när den personen ber. För de som tillber vår Gud, står i Bibeln att de ska tillbe honom i ande och sanningen, för att Gud är en ande. Och de som inte har tagit emot Jesus, de vet inte vem Gud är. De är på fel väg oavsett var de kommer ifrån eller vad det kan heta. Du kan ge det vilket namn du vill. Det är inte Guds väg. Eftersom att Gud är full av kärlek, full av nåd, full av barmhärtighet, full av frid och glädje och rättfärdighet, så han förlossar människor för att de ska tillbe honom och fylla deras hjärta med förlåtelse och kärlek. Och då kan man förlåta de andra oavsett vad de har gjort. För Bibeln säger i 3:16 i Johannes 10, så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son, så att var en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Så som Gud har älskat oss med en sån ovillkorlig kärlek. Denna kärlek kan komma in i mitt och ditt hjärta, min vän. Och du kan älska alla andra och du kan förlåta även de som har sårat dig.
Och du kan älska även dina fiender. Men utan Kristi kärlek är det omöjligt. Och det är därför jag läser vidare för er, mina vänner. När Herren säger så här från vers 27. Kapitel 5, Matteus, vers 27. Ni har hört att jag har sagt, du ska inte begå äktenskapsbrott. Jag säger er, den som med begär tittar på en kvinna har redan begått äktenskapsbrott med henne i sitt hjärta. Så Gud berättar att det är lust som är problemet med begäret i våra hjärta. Men när du blir pånytt född, när du tar emot Jesus Kristus och han är utför dig på korset, du sänder Gud sin heliga ande. Du helgar han dina känslor. Han helgar dina ögon, dina tankar, din själ, din hörsel och hela ditt inre. Och hela din ande. Du blir helgat ande, själ och kropp. Och du blir en ny skapelse och du blir befriad. Då säger Herren här också, alla är till honom, i kapitel 5 av Matteus, vers 38. Lyssna mina vänner. Ni har hört, säger Herren Jesus, att det är sagt, öga för öga och tand för tand. Jag säger er, stå inte emot den som är ond. Om någon slår dig på högra kinden, vänd då också andra kinden mot honom. Om någon vill dra dig inför rätta och ta din tunika, alltså det betyder som mantel typ, så låt honom få mantellen också, alltså det också. Om någon tvingar dig att gå med honom en mil, så gå med honom två. Ge åt den som ber och vänd dig inte bort från den som vill låna från dig. Ni har hört att det är sagt, du ska älska din nästa och hata din fiende. Lyssna på vad Jesus säger. Jag säger er, älska era fiende och be för dem som förföljer er. Då är ni, då, inte annars, då är ni er himmelska faders barn. För han låter sin sol, ni ser ju solen, sin sol gå upp över onda och goda, och låter sin det regnet, att det regnar över det rättfärdiga och orättfärdiga. För om ni älskar de som älskar er, vilken lön får ni för det? Gör inte tulldrivare det också. Tulldrivare, det betyder hycklare. Det betyder människor som håller på med sådana här fusk. Det är som en som håller på att ta skatt, han tar mera skatt. Alltså, hänger ni med? Det är det vad det betyder, tulldrivare. Och om ni bara hälsar på era bröder, vad gör ni för märkvärdigt med det? Gör inte hedningarna det också? Var alltså fullkomliga så som er himmelska fader är fullkomlig. Tulldrivare, det är de som tar mer, så att säga. Hänger ni med? Och hedningar, det är de som är icke-troende. Icke-troende. Alla som trodde på Yahweh, Elohim, halleluja, de är Guds folk, de är Guds utvalda folk. Hänger ni med? Men därefter kom Elohim, Yahweh kom i mänskligt form, och det är Jesus Kristus. Så alla som tog emot honom är inte längre hedningar, det betyder avgudadyrkare, utan man är Guds barn. För avgudadyrkare, oavsett om de kallar sig troende eller inte, de älskar bara varandra. De älskar inte de andra, de älskar inte sina fiender, det gör de inte. För de kan inte, de har inte den här kärleken. För att man ska få den här kärleken, min vän, man måste bli pånytt född. Och du blir pånytt född genom att bekänna att Jesus är Herren. Och genom att tro att han har rest upp sig på tredje dagen från det döda. Då blir du frälst, då blir du räddad. Om du inte blir döpt av vatten och ande, du kommer inte se himmelriket, säger Jesus Kristus. Tiden är nära, mina älskade. Idag ni hör mig. Jag har ingen aning var ni kommer från, flesta av er, men några. Hänger ni med? Du vet inte när du dör. Du kanske dör ikväll, imorgon. Du kanske får 50 eller 30 år till. Vem vet? Men frågan är, var ska du hamna efter döden? Förlita dig inte på din familj. Förlita dig inte på din släkt. Förlita dig inte på någon annan. Om du vill lära känna Gud, ropa till Gud. Och kalla Gud av hela ditt hjärta och säg till honom, jag vill lära känna dig min skapare. Uppenbara sanningen vem du är för mig. För om Gud har all makt, då kan han uppenbara sig för dig. Han kan uppenbara sig för var och en som åkallar honom. För han har lovat i Bibeln. Han sa, ni ska komma och tillbe mig. Det finns i Jeremias bok i Bibeln i kapitel 29. Och ni ska be och jag ska höra er och svara på er. Men, lyssna på vad han sa. Om ni åkallar mig av hela ert hjärta, då ska ni finna mig. För Gud vill rädda dig. Gud älskar dig. Gud vill befria dig, min vän. Han vill förlossa dig. Och hans namn är Jesus Kristus.
Han har namn utöver alla andra namn. Och Jesus kan rädda. Och kalla Herren och bli räddad. Och kalla Herren, vad hjälper dig om du följer din familj och människor och jobb och här och där och status? Vad hjälper det här när du går förlorad? I kapitel 16 i Matteus sa Herren, vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Och vad kan en människa ge till lösen för sin själ? Min älskade, priset för dina och mina synder, oavsett vem än du är betalat på korset. Jobbet är fullbordat, det är klart. Jesus har all makt, han har vunnit seger. Han har krossat döden och synden och djävulen. Och han stam över alla andra. Du kan bli räddad, min vän. Du kan bli fri, du behöver inte leva i dina synder och hamna i evig eld. Det finns en frihet i Kristus Jesus. Det finns kärlek i Kristus Jesus. Det finns helande och upprättelse. Man kan bli en ny skapelse i Kristus Jesus. Det står i Bibeln, om någon är i Kristus, du är man i ny skapelse, det gamla är förbi. Oavsett var du kommer ifrån och vem än du är, lyssna på mig. Himmelen har bara en enda väg. Och denna vägen är genom Jesus Kristus. Men helvetet har många vägar. Helvetet har ingång och ingen utgång. Vägen till himmelen är bara genom Jesus Kristus. Halleluja, amen. Det är det bara. Okej. Ska vi avsluta? Vill du tala eller ska jag? Vi tackar vår Herre. Det här var verkligen en överraskning. Gud har överraskat oss idag. Vi visste inte att det skulle bli som det blir. Och det är mycket samling. Vi blev själv förvånade. Vi visste inte det, men Gud visste det. Och Guds ord har nått om. Dela det här klippet som ni ser, det här videoklippet. Lägg er tumma på den. Om du inte är med på kanalen, var med i kanalen. Om du inte är frälst, det kommer vara en bön på slutet. Be detta, min älskade. Och Herren älskade Guds folk, halleluja, mina älskade syskon i Kristus. Var beredda och var inte rädda. Bli styrkta i Herren och i hans väldiga kraft. Herren Jesus Kristus, kom, amen, kom, halleluja. Alla som hör ska säga, kom Herre Jesus Kristus. Herrens frid och nåd med er allihopa. Amen, amen, amen.